alla av tilläggstiden. En kort variant. Lyftningen och så boxas den undan. Skottläge! Här i mål! Vilket mål! Det är kvitterat! Och vilken pangträff ifrån Oskar Karlsson! Nyförvärvet från J Södra. Och tappar bollen och här är det reducerat. Ja, men det var väl lite roligt för Gävle att få in den här bollen till slut. Därför ÖSK, Rafael här för Gävle. Och 1-0 för Gävle. Skarvas vidare, hamnar hos Basic. Och kan bli farligt. Och det är Isak Widjeskog. Hittar in. Och det är 3-0. Och det är Aziz Yusuf med sitt andra mål i matchen. Vi fortsätter ut till Hugo Engström. Hugo Engström går på eget avslut och returen rätt ut och har mål. Oj, mycket yta. Bra gjort, Bom. Mohidén. Nytt inlägg. Den här bollen hamnar ju faktiskt framför fötterna. Och då är det 1-0 för Utsikten. Slår en tunnel sen på Bödvarsson. Och här kommer Karlstrand. Han spelar! Och det är 2-0! Han gör mål igen! Lukas Hedlund! 2-0! Oj då, det där bolltappet är inte bra. Skoglund till Mehmeti som går in. Och han gör mål! Laurent Mehmeti gör sitt första mål för Utsikten. Övriga toppmatcherna där. Och så här då för Sandvikens del. Spelar in där inne i straffområdet. Skott kommer i mål! Kolla på det här omställningsläget. Nu då för Sandviken. Det är tre stycken spelare som hänger med i anfallet. Bra läge för Sandviken. Skottet kommer i mål! Mål idag. Uppe i 8 då totalt. Och här är det nära och där är det mål igen. Där är det mål igen. Oh, jo då, han är där igen minsann. Bjerkebo. Ja, han löser det där bra. Och det är en jättebra räddning, men på returen så är det ingen flagga som kommer upp. Det är 2-0 för Varberg. Anfallaren, ingen frispark för gästerna som blir irriterade. Montiel på Bjerkebo, det är reducerat! Samtidigt som det är irriterat så gör just Bjerkebo ett mål. Svedessons inspel är jättebra och det är kvitterat! Mot Häcken om ni minns, en speciell match, en målrik match där det var två självmål. Här kommer Kristoffersson och får läget och sätter den där bollen till 1-0. Här kommer de fel i Elfsborg försvar och Pettersson i målet. Och när han får chansen från start så gör han mål också. Nedtagning av Isak Dahlqvist. Kommer han upp med en tunnel på rutinerande Hult. Och det gör han, kommer förbi. In i mitten här, det är jätteläget. Titta vänster, skott kommer i mål. Han gör mål igen, det är 2-2. Noah Kristoffersson gör mål igen. Och Hult och... För gästerna här är det Kristoffersson. Han vänder runt, ingen oschysthet. Snett inåt bakåt och här då kommer skott från Bergkrut i mål. Örgryte leder med 3-2 och det är Niklas Bergkrut som gör mål. Och bjuder på det där leendet också. Rodo ut på höger kvänster kanten. In i straffområdet. Skottförsök, eller är det? Ja, men titta där, det är skarv. Och det är mål. Pontus Engblom ger Sundsvall ledningen. Läget lika sönda. Botten, den är bra. Finney nickar i mål. Jakob Finney, 1-0 i Sundsvall i den 7:e minuten. Försvarsmässigt. Ja, den här längre bollen kan bli riktigt farlig. Marquez som kull i friläge och det är 1-0! Kanten också, bra boll till Filip Boman. Boman. In mot straffområdet. Här kommer friläge och det är Trelleborg som tar ledningen. Armin Kulum är det som gör 0-1 i den 49:e matchminuten. Från Silverholt, Helsingborg.
Hörnan är inte dum och nicken kommer i mål. Och då är det 1-1 kvitterat. Sander Hyltoft nickar in den där bollen efter denna kamp som fortfarande är 1-1 med 7 minuter kvar av ordinarie tid. När Björkén lyfter in. Och där då, det är så nära. Och det är så nära att bollen går väl in till slut. Ja, det gör det. Och Trelleborg är 2-1. Kastar sig fram på den där bollen. Och Trelleborg tar... Aquam. Ja, härlig boll ut till Löper. Många som fyller på nu in i straffområdet. Här kommer inlägget mot Silverholt och rör det bollen. Omställningen får med sig ganska mycket folk. Passningen kommer också till Gigovic. Som spelar vidare till Löper. Löper snett in och bakåt och det är 2-2. Anar Mohsin. Boll. Ingen frispark för Trelleborg. Aqua här istället. Höger är ledigt. Bollen går ut dit också. För Silverholt. Så där är det 1-0. Då kommer det första målet i matchen. Taylor Silverholt. Ja, han är hyperfarlig där fram. Det trycker ut Wikström ut på kanten. Bollen går in i mitten. Det är bra spelat. Camoes lyfter in den där i mitten. Och kommer nicken från Arvidsson. Stolpen och in. Det är 1-1. Johan Arvidsson nickar in 1-1. Inhoppar in i matchen. Oj, oj, oj. Bolltapp. Farligt. Här kommer Jeltsin Camoes. Och det är ett jätteläge. Och det är 1-0. Man får inte tappa bollen så där. Brage tar ledningen. Nyarko, det var en lätt tröjdragning där. Tott Wikström, han hinner den och returen i mål. Det är Kevin Nyarko som rakar in den där. Och det är en tvåmålsledning igen. Regnell finns det yta ut till vänster. Det blir ett jätteläge för Djamic och då är det kvitterat. Inlägg från Ramani mot bortrytan. Här kommer skottläget och det är inte bra! Det är riktigt fint! Det är Regnell som skickar in 2-2. Kommer lyftningen mot bort och där är Karlsson! Landskrona tar ledningen med 3-2. Otroligt bra avslut med synonym för alla tre mål. Boll bakom ytterback. Nya försök här. Kaludra vidare in i boxen. Här finns en skottmöjlighet och där sitter ju bollen! Och steg för steg trycka bakom sina motståndare. Här kan det bli skottläge men han väljer snarare att spela ut den där. Bollen kommer in och det är en nick och det är en studs och det är 1-0! Marka var uppe på benen igen. Frisparken är väldigt bra slagen. Det är kvitterat. 1-1 i matchminut 34. Stolt. Kaboje. Nu kan det hända någonting där. Och den är jättebra till nästa. 1-0. Östersund. Matchen mot Gisödra senast. Det där är en fin boll. Och här kan det bli läge nu för Östersund. Och vilket klapp blir. Som leder fram till 2-1. Ja, det är ett underbart anfall det där. Just den sistnämnda. Det är också han som tar klivet fram och drar den där över muren! Och det är 1-0 för Östersund! Och vilken frispark! Algeusson. Gott om plats här. Kron tar sig framåt in i straffområdet. Holmberg bland annat som har den här ytan. Och vilket avslut! Kalle Holmberg ger Örebro SK-ledningen nästan exakt 9 minuter in i den här matchen. Said. Och det är 1-0! 1-0! Örebro! Byten alltså på ett bräde. Bergmark, Svartling, Backman in. Rafael hamnar skrynkligt till och då är kvitteringen ett faktum. Hämta bollen, säger Samuel Kron som... Skott tidigare. Den bollen är bra in mot... och där kommer skottet i mål, ja. Gustav Lindgren sätter dit sitt andra mål i matchen. Skyddar bollen väl. Bossa igen med inlägget. Och 2-0! Från Gustav Lindgren. Hans tredje mål i cupspel. Och
Holmén kan lyfta mot bortre stolpen. Där kommer det kanske läget. Och så är det läge i mitten och i mål! På klubbar som åker ut från en division ner. Titta på det här målet! Titta på den där assisten! Det är 2-0! Lyfter fram den här ballen. Bollen i djupled till Bergman som har tänkt. Där då, och här kommer så 2-0. Ja, det blir det till sist. Söderberg, boll i djupled till Aliyev. Just Aliyev vinner straffområdet och kan placera in 4-0. Oj då, jaha. Succé inhopp verkligen.